Nu är det ju så här att mitt senaste vlogginlägg fick en del uppskattning och därför tänker jag så här att vi kör igen. Jag vill börja med att varna känsliga tittare i detta inlägg att ni ser den hästen där. Det är förmodligen den enda hästen ni kommer se. Och där förlorar jag nog större delen av publiken. Men för er som är kvar så är det så här att jag har varit på tävling nu varje helg, ja nästan. Och det har varit häst liksom hela tiden, så nu kände jag så att nu är det dags att hitta på något annat. Så jag och vännerna, vi drar till Småland. Min kompis Amanda, hon hade namnsdag häromdagen och ja, hon tyckte att hon skulle få en present. Så jag frågade henne bara rent av, vad önskar du dig mest? Jag vill ha en ponny. Vad för typ av ponny? En liten ponny, den ska vara en skimmel. Ja. Och sen ska den vara sprayfärgad rosa. Ja. Med sån unicorn sån. Okej, okay. Ja, men då fixar vi det. En enhörning, verkligen, mitt i natten. Ja, ja. Självklart så löser jag. Kom. Blir inte en bra present eller? Amanda, jag håller vad jag lovar. Jag dör! Men det är bara fyra, det är lika långt som alla bäddar i mankar. Frågan som ofta kommer, det är ju varför åker du och dina vänner till Småland när ni ska liksom hitta på något kul? Och grejen är den att vi har åkt hit i många år och vi har alltid haft väldigt roligt här. Denna gången det blir inte så mycket, men jag tänkte så här, vi gör ju egentligen inte så mycket här. Vi badar, vi tjötar, vi är ute lite på stan, diskodansar lite. Och man träffar människor som man inte träffat på ett tag och liksom sådär va. Så att, och då vill man ju inte gärna springa runt och filma, utan då vill man ju uppleva så att säga. Ja, så det blir lite kortare denna gången. Men nästa gång så tänker jag så här att då ska vi ta och titta på lastbilen. Då går vi tillbaka igen fullt på hästar, då är det full fokus på det så att säga. Och då ska vi kolla lite på hur min karriär ser ut idag. Vad som är lite liksom framtidsplanen inför nästa år och hur jag tänker och ja. Se lite överlag hur det ligger till just nu. För jag har inte berättat så mycket och det är nog inte så lätt att förstå sig på heller om man inte är i den närmare cirkeln. Men jag tänkte att jag skulle dela lite med er just vad som, hur det går helt enkelt och vad som händer. Nu är jag klar här, men det har varit fantastiskt att vara här. Så jävla, alltså Småland, så vackert en sån här höstdag. Alltså det är, men nu är det tillbaka till Kungsbacka och komma igång. Så att jag vill egentligen bara säga